inte skulle hända så. Men se till att allt är stängt och låst här. Välkomna! I den här videon kommer jag gå igenom 10 telefonnummer som du absolut inte ska ringa, och du kommer snart förstå varför. Det finns en skräckfilm som heter Call Carrie, och i slutet av den här filmen så finns det ett telefonnummer som sägs vara till den här Carrie, som är 1207-404-2604. Och det sägs att om du ringer det här numret så kommer samtalet brytas direkt. Men sen efter en liten stund så kommer ett annat nummer börja ringa upp dig. Och alltså, det här är helt sjukt. Vad man kan höra då är 2 stycken kvinnoröster som, ja, det låter som de håller på att bli mördade eller något. Och det finns en tjej på YouTube som prövade ringa det här numret som kommer här. Och innan nästa nummer vill jag bara säga att jag inte rekommenderar någon att på riktigt ringa någon av de här numren som jag kommer ta upp i videon. Nästa nummer är 999-999-999-999. Och i Thailand finns en hemsk myt om just det här numret. För i Thailand så tror man att det vilar en förbannelse över det här numret. Och om du ringer det här numret kommer du få önska dig en önskning. Men rösten du pratar med kommer vilja ha din själ i utbyte mot det här. Och i Thailand där håller man sig helt borta från att ringa det här numret. Alltså det är ingen som ringer dit, för man vågar väl inte riskera det här. Nästa nummer är kopplat till Booth World Industries och har numret 630-296-7536. Och det här är riktigt sjukt creepy. Alltså, om du ringer det här numret kommer en tjej vid namn Samantha svara, och hon kommer fråga efter ett namn till en remodeling. Och sen efter du pratat med Samantha kommer din mobil börja ringa, och vad du sägs kunna höra i det här samtalet är hur det här namnet du uppgav skriker för hjälp. What the? Och vad som gör det ännu sjukare är att om du uppger ditt namn så kommer den här Samantha veta att det är du och fråga efter ett annat namn. Nästa nummer är 666-666-666. Och som de flesta kanske vet så är numret 666 the number of the beast. Vissa personer som har ringt det här numret säger att de har hört någon andas, vilket bara, det är creepy. Men vissa säger att de har blivit hotade till liv, alltså att de kommer bli mördade. Och efter att ha hört det där kan jag säga att jag kommer inte ringa det där numret i alla fall. Alltså jag hatar sånt där. Och dum som jag var så satt jag och forskade om det här i natt. Alltså jag har inte sovit mycket, om vi säger så, i natt. Ja, kanske lite. Men rädslor är till för att övervinnas. Så nu tänker jag göra något ni inte ska prova på där hemma. Jag tänker prova ringa det här numret. Vad gör jag inte för mina kära tittare? Så det var det kul att lära känna er. Glöm inte att gilla och prenumerera på den här videon. Så kör vi. Alltså ärligt, jag visste inte om jag trodde på de här grejerna som jag hörde fakta om, men du, jag kommer se till att allt är stängt och låst här. What the? Alltså, vad är det sjukaste jag varit med om? Ärligt, alltså jag skakar ju om hand. Det var ju det sjukaste jag varit med om. Det var ju som de sa hänt. Han andades först och sen, I'm gonna kill you. What the? Om den här videon kommer upp så lever jag än så länge i alla fall. Alltså, men vi måste gå vidare till nästa punkt. Alltså jag är i så här chocktillstånd. I Japan så finns en myt om att, alltså, jag har knappt återhämtat mig från deras samtal.
I Japan så finns en myt om numret 090-4444-4444. Och i Japan är numret 4 som var numret 13 är för oss, alltså ett otursnummer. Och enligt rykten så kommer du dö av en hemsk olycka inom en vecka efter att ha ringt det här numret. Så återigen, snälla, ring inte de här numren, för alltså vad som hände precis, alltså jag vet inte vad jag ska tro längre. I Nigeria skickades det ut mail om att man absolut inte skulle svara om de här numren ringde. Och det sades att om de här numren kom upp på din telefon så var de färgade i rött. Vilket kanske redan där är ett tecken på att man inte borde svara. Men om du trots det här svarade i telefonen så sägs det att det kom superhöga ljudfrekvenser som förstörde både mobilen och hjärnan. Och väldigt många var det flera personer som dog av det här. Dock gick mobilnätverken i Nigeria ut och sa att det här var helt falskt och inte sant överhuvudtaget. Men det kanske bara var ett sätt för att lugna befolkningen. Nästa nummer är riktigt creepy. Det sägs att om du ringer numret 10 000 000, alltså 10 miljoner, så kommer en man svara och säga till dig att om du inte ringer 15 personer och ber dem ringa det här numret. What? What? What the? Alltså, what? Är någon, syntes det där på filmen eller? Undrar om det där. Okej. Undrar om det där efter jag ringde det där 666-numret. Alltså, jag skulle inte ha ringt det där numret. Jag måste fortsätta med videon. Det sägs att om du inte ringer 15 personer när du har ringt det här 10 miljoner numret och säger till dem att ringa det här, så kommer du dö inom en extremt snar framtid. Så jag rekommenderar, ring inte det här numret. I England finns det så här röda små burar, ni vet så här med en telefon i, som Stålmannen springer in i och byter om med kalsonger utanpå byxorna och rödfilt runt halsen när han får för sig att lyckas superhjälte. Och enligt rykten finns eller fanns ett nummer som gick att ringa utan att behöva betala någonting i de här röda telefonkioskerna. Och numret tros vara 20 20 20. För den sista som ringde det här numret ringde för massa år sedan och minns inte numret exakt. Men i alla fall, om man ringde det här numret så att man kunde höra en röst som sa "Help me, help me, Susie's dying." Och ibland "Help me, Susie's drowning." Lite som när jag höll på att drunkna och ropa efter Jockiboi. Jockiboi! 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 Hjälp mig, Jockiboi! Nästa nummer är 0888888888. Mycket åtter. Och det här numret går inte längre att ringa på grund av alla hemska saker som har hänt alla människor som har haft det här numret. År 2001 tillhörde det här numret ett bulgariskt telefonbolag vid namn Mobitel. Och telefonnumret tillhörde ingen mindre än företagets vd. Och tyvärr drabbades han av cancer vid 48 års ålder. Och efter det här så fick en bulgarisk maffiaboss det här numret, som blev ihjälskjuten 2 år senare. Och efter det här fick en korrupt businessman det här numret och... ja, ni kan väl gissa vad som hände med honom. Ja, rätt svar B. Han blev ihjälskjuten också. Och efter alla de här händelserna så kom rykten om den här förbannelsen över telefonnumret att sprida sig, så mobiloperatören tog bort numret helt. Alltså vad sjukt! Ju mer jag hör om de här numren, desto mer rädd blir jag. Och nu, det sista och kanske mest creepy numret. 12 16 333 18 10. Och det här numret har en riktigt sjuk historia. På en Nine Inch Nails konsert var en person som hittade ett USB-minne inne på en av toaletterna. Och satte man det här USB-minnet i en dator och spelade upp ljudfilen så lät det bara som massa syrsor. Men om man krypterade det här ljudet fick man fram just det här telefonnumret. Och ringde man det här numret fick man höra något sjukt creepy. En kvinna som ringde sin mamma efter hjälp för att vara någon man som attackerar henne med en kniv. Alltså om ni inte har så här pricka på kroppen nu, du är riktigt imponerad. Alltså gåshud. Och det var 10 nummer du inte ska ringa. Och gillar du den här videon får du jättegärna lämna en like och kommentera det. Och kommentera gärna vad nästa video ska handla om. Och rätt svar på förra veckans shoutout-tävling var... Homer Yay Simpson. Så vinnaren av förra veckans shoutout-tävling är ingen mindre än Maju.
Och vill du ha en shoutout i nästa video är allt du behöver göra klicka på den här notisklockan och kommentera vilket nummer är slang för stockholmare. Och glöm inte att om du följer mig på Instagram så har du mycket större chans att vinna den här shoutout-tävlingen. Så får du ha det riktigt bra så ses vi i...